Att som elitidrott och annat utvecklar sig, så blir det inte möjligt att hävda att om en klubb kallas ideell förening och en annan ett idrottsaktiebolag, att man debiterar på totalt olika sätt. Och då får man lov att bestämma sig. Ändra säger man att alla ska betala så det är lika. Eller också ställer man upp sådana villkor för ideella sådana här idrottsaktiebolag så att det kan likställas. Och jag föredrar det senare. Det vill säga, om bolagen uppfyller vissa krav så likställs de i ideell förening. Så att, om vi säger då till exempel AIK Djurgården, som är huvudföreningen ideell, den omfattas av 51%-regeln, men fotbollen då är till exempel ett separat bolag och hockeyn ett separat bolag. Är det ett typexempel på en sån som skulle vara exkluderat från polisnoter i ditt förslag? Ja, så länge de uppfyller de kraven, och det gör de idag. Ett krav är att du exempelvis deltar i organiserat seriespel auktoriserat av Riksidrottsförbundet. En annan är att du är 51 eller majoritetsägt. En tredje är att den ideella föreningen driver ungdomsverksamhet. Och en fjärde är att pengar återförs i den omfattning som inkomstskattelagen stipulerar för skattefrihet. Det är de väsentligaste villkoren. För att mycket av de här kostnaderna som bolagen nu åker på hänförs ju också till sånt som sker kanske vid sidan om arenorna. Så att det finns flera frågor att beta i där. Så att jag tycker det är bra att han har tagit upp diskussionen. Det är också någonting framförallt för polismakten att arbeta vidare med. Och så får vi se hur hans resonemang tas emot nu av idrottsrörelsen. Ja, och vem är det som tar egentligen det slutgiltiga beslutet om hur den här tillämpningen ska ske? Är det regeringen, är det polisen, eller vem är det egentligen i slutändan som bestämmer vem som ska betala polisnotan? Ja, till stor del hänger det här faktiskt på idrotten själv i hur man väljer att organisera sig. Om man vill ha i bolag, för då har vi ju en lagstiftning. Och med min att vi har kvar samma lagstiftning, så måste i så fall det ske en förändring inom klubbarna själva. Så att vi får väl se hur de reagerar på Björn Erikssons förslag. Det har ju funnits, tror jag, en del diskussioner under resans gång. Men nu ska ju den här utredningen ut på remiss.